Diana, vi var ju alla överens. Hur länge tänker du vara ledsen egentligen? Ett surt ansikte stör vårt goda humör. Varför är du ledsen? Vad är det som händer egentligen? Tjej, jag har lämnat mitt hus. Det är bara rimligt att jag skulle vara lite ledsen. Ja, men vi kom ju överens. Vi skulle starta om. Allting helt nytt från början. Så ingen ledsamhet. Ja, vi är tonåringar. Vi måste gå vidare. Tjej, ni kommer inte tro det. Det är den före detta som ringer. Hej? Ja, hallå? Ja, jag vet att du har lämnat din bomberjacka hemma i mitt hus. Jag kommer vara hemma, så bara kom och hämta din bomberjacka. Hej då! Tjejer, det verkar som vi är framme nu. Hejdå! Äntligen. Mina benar har börjat dämna bort här. Wow, vilket stort hus! Tjejer! Diana, vi kommer alla bo, alla fyra! Ja, Maja, vi fyra. Jag hoppas vi inte kommer dö av utråkning. Så låt oss lasta över våra väskor och flytta in. Mina benknopa är som stela pinnar. Du överdriver alltså. Så, hej hemma. Jag hoppas vi kommer bo här lyckliga i alla våra dagar. Lasta, vadå i alla våra dagar? Jag hoppas att snart kommer vi åka tillbaka till vårat hem. Okej, kolla. Lokalbord. Och de är så moderiktiga. Men vi är inte heller så illa. Så det är coolt. Vi kanske inte kommer bli uttråkade här trots allt. De ska visa upp vår gång på vägen nu. Nu går vi. Hola allihopa. Hej tjejer. Hej bunnies. Bunnies, ni är fantastiska som alltid. Ja, ni? Ja, vilket möte. Är ni också alla bestämt att börja från början? Ska ni bo grannar med oss? Jag är inte direkt grannar. Ja, vi bara älskar ju den här villan. Hörrni, hur tog ni er hit egentligen? Bara det där med geolocation, Diana. Det var allt väldigt enkelt. Diana, de ljuger. Jag har redan fattat det. Och det där är faktiskt omöjligt eftersom att ni kom hit först. Hur listade ni ut var våran villa var någonstans? Nala, vi fortsätter ens att prata om det här egentligen. Tjejer, ni är verkligen söta. Ta det lugnt. Ser du inte att tjejerna inte är glada att vi är här? Okej, allihopa. Jag tror vi borde bara berätta sanningen nu för att den här lögnen funkade bevisligen inte. Tjejer, så vi vet var ni är någonstans på grund av Nastia. Nastia? Tjejer, så vi behöver en minut att prata oss samman. Pizza. Ice, jag är inte pizza. Har du glömt det? Jag är nu Kitty. För mig kommer det alltid vara pizza. Okej, lugna ner dig nu. Nu ska vi alla bara hålla tummarna att vi får lov att stanna kvar. Jag håller med. Nastia, hur förklarar du det här? Det var ju vi fyra som skulle börja ett nytt liv i villan. Nastia, vad är det för fel på din tunga? Ja, faktiskt, jag sa det inte med min tunga. Jag skrev till Stella på sms. Den skillnaden betyder ju ingenting. Ja, men okej, så vi får bara vända oss om till de andra och säga att ni kan inte bo här med oss. Någon som säger att ni diskuterat allting? Ja, det blir beslutat. Ni kommer inte kunna bo med oss, så... Ni kommer alla stanna här! Diana! Ja, men vad? Var ska de bo någonstans då? Var ska de ta vägen? Och förresten, vem är den där tjejen upp med lådan? Diana, vi visste att du inte skulle lämna oss. Ja, förresten, det här är Moody. Hon har en fruktansvärd personlighet. Hon bara gnäller konstant. För att ni inte vill prata med mig. Okej, jag fattar. Pizza, vad är det som händer med dig? Du har ändrat dig så mycket. Klart är det bättre. Hon är inte längre pizza. Den kallas Kitty nu. Rovdjur. Och det var mitt ex sa. Okej, lugna ner nu. Vi skulle inte bråka. Vi var överens om det. Ni fattar. Och är den i den gröna tröjan också modig, eller? Ja, det är Sean. Förresten, han har ett brunt och ett grönt öga. Riktigt trollkarl. Och han själv tjejers hjärtan. Okej, då har alla blivit presenterade. Så nu flyttar vi in i villan. Och tjejerna och jag kommer välja rum först såklart. Ja! De är så snabba. Ni väljer ju sovrummen först. Tjejer, ni kan bli vän med mig. Snälla, ingen annan vill bli vän med mig. Oroa dig inte, vi är vänner med alla. Cool, tack så mycket. Se sen då. Tjejer, ge mig över väskor. Det här är cool. Nå, så tjejer, jag tror vi måste komma i ordning och sen slappna av. Och sätta reglerna. Reglerna faller om de där människorna. Jag ser det på mig, Diana, att det är dårhus som väntar oss. Nej, det här är inte mitt fel. Det här var helt och hållet en olyckshändelse. Ja, en olyckshändelse. Hörrni, jag lovar att jag kommer dejta den vackraste tjejen.
Om det är bunnies du tänker på kan jag lova dig redan nu att de kommer inte falla för dig. Att de är svåra att ha att göra med, coola. Jag slår vad om att jag kommer få den snyggaste tjejen. Okej, jag sätter emot. Hej killar, är ni uttråkade? Ni kan alla i sällskap. Daja. Vi känner faktiskt varandra. Lauren, håll dig undan. Vi har killsnack här faktiskt. Ja, vi killar och du är överflödig här. Ja, jag har uppfattat att ni är tråkiga killar som alltid. Lyssna, försök inte bullshitta mig. Jag är inte den Lauren jag brukade vara. Nu är Lauren pojkflickan och jag kan smälla till dig i ögonen. Oj, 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 oj. Sean, vill du dejta en sån pojkflicka? Nej, jag är rädd för henne. Det är helt rätt. Och sen, killarna ni börjar springa efter oss och vill ha oss, så kommer vi skicka iväg er. Ja, exakt. Och barnen kommer vara vänner med mig. Vad glada vi är. Tusen killar, det funkar inte utan en motorcykel. Ja, en hjälm och ingen motorcykel är bara lustigt. Lustigt? Ja, men då ska jag köpa mig motorcykel ska du se. Han kunde inte ta sin motorcykel på planet. Så är det, jag ska köpa den coolaste hojen som finns. Okej, du köpte den coolaste hojen som finns. Du ska få se. Sluta killar och berätta vem som är den coolaste tjejen istället. Det här är helt rätt. Det här rummet ser exakt ut som Kittys rum. Kitty, kan jag få lov att bo i ett rum med dig, snälla? Jag är så glad, vi är vänner nu. Mwah! Jävla, det här är så ovanligt. Du är nu en skater-tjej, jag är Kitty. Allting har ändrat så mycket. Ja, Kitty, jag bara insåg egentligen att jag inte kunde slå tjejerna Bunny. Och bestämde mig för inte längre vara en groda. Och nu så är jag på att lära mig det här med rullskridskor. Och jag kommer vara en sån cool rullskate-tjej. Blondie, kanske det är för det bästa trots allt. Förändring är ju alltid bra. Och förresten, jag har inte längre några pengar. Så tjejer, välkomna in i vårat rum. Ja, det är fint här. Ja, jag bad om att ha rummet redo för våran ankomst. Ja, sängen är bred så vi kommer alla på plats. Ja, vad är det något uttryck? Går någonting med att ligga tajt och inte bli förolämpad? Vi allihopa redan bott tillsammans i ett rum, så allting är helt normalt. Tjejer, jag bad med två trosor. Måndag och tisdag. Och vad ska det gärna vara utan då på onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag? Väldigt roligt. Vi har alla några grejer. Ja, jag tror vi kommer ha tid att köpa grejer till oss själva senare. Okej, okay, nu lärna vi det ämnet. Kan ni berätta vad ni tycker om den nya killen Sean? Åh, oh, Nastia, så du redan inte ser den nya killar? Tjej, vi var överens. Inga killar. Tjej, vi var överens, men vi skulle bo här bara vi fyra. Ensamma, även om det funkar uppenbarligen inte. Tjejer, vet ni vad jag har förstått? Kirill är den bästa killen. Men vi kan inte gå tillbaka till det förflutna. Nåväl, jag låter hans foto stå här i alla fall. Diana, du älskar honom. Jag fattar. Han ringde dig, du måste bara bli sams med varandra. Din mamma ger inte några råd, hon vet vad hon behöver göra. Okej. Nog nu. Det är bättre vi tänker ut vilka regler vi ska ha i huset nu. Tjej, vi kommer definitivt komma på regler för alla här. Men nu kan jag snälla få en minut tystnad bara. Jag vill skriva ner mina tankar i min personliga dagbok. Okej, jag kommer packa upp mina grejer. Diana, vi kom faktiskt överens. Inga personliga dagböcker och inga flytthistorier. Ja, flytten var så jobbig. Tjej, bara några rader. Kära dagbok, jag kommer börja allting från början. Ljus. Är det där till mig? Tack. Åh, så när flörtar losersarna med tjejer? Jag är ingen loser, det finns inget kvar av losern här. Var ser ni en loser någonstans? Lugn nu Thomas, jag känner dig väl. Dina kläder ändrar inte på någonting. Precis som du alltid varit en loser så kommer du alltid förbli en. Lyssna, är du verkligen vänner med bunnysarna? Ni är som ni alltid var, Krodo, som ni alltid var. Ja, bunnysarna kommer vara vänner med mig. De sa att det är till mig. Jag råder dig inte vara vänner med bunnysarna. De är väldigt falska. Thomas, kom lite ljus till mig, tack. Du är bara avundsjuk på mig. Jag kan se det tydligt. Thomas, hämta lite mer juice till mig. Självklart, Moody. Säg inte att jag inte har varnat dig, Moody. Var inte avundsjuk. Okej, tjej, så reglerna är redo. Ska vi gå och säga till alla? Tjej, hur ser jag ut egentligen? Helt okej? Okay? Knobba, du är jättevacker. Vad med mig? Helt otrolig. Och jag är generellt den vackraste och den med bäst självförtroende. Nästa är vi väldigt glada för dig att du har så bra självförtroende. Så ska vi gå och läsa upp reglerna. Hej till dem som bor här i rummet. Ska det här vara någon typ av skämt? Vad är det här för orm? Faktiskt tillträde in i tjejernas rum är förbjudet. Så ormen, ta och gå ut och stäng dörren efter dig. Det är faktiskt ingen mask, det är en tjejraggare. Den har alltid funkat också. Men det funkar inte med oss. Så kul.
Diana, låt oss lägga till en regel. Inga killar är tillåtna i Bunnys rum. Bara killar och tjejer. Ja, men faktiskt, ormen var ju rätt rolig ändå. Det är ingen mask, det är en tjejraggare. Verkar som att folk hade rätt när de sa att ni var för coola. Ja, vi sårade killen. Låt honom vänja sig vid det. Och nu vet han att han inte bara kan gå in i rummet. Okej, låt oss gå och berätta reglerna nu. Vad intressant vilka regler vi kommer få höra nu. Ja, vi hör väl inte, måste vi acceptera om vi är gäster här. Men jag bryr mig inte, jag är Bunnys vän. Fick du vänna så snabbt? Bryr inte om henne alltså. Om jag inte gillar vissa regler så kommer jag inte att följa dem. Då flyger ni ut med huvudet före, ut genom dörren. John, vadå? Försökte du flirta med Bunnys eller? Ja, men min tjejraggare svek mig. Jag visste det. Bunnys kommer. Allihopa, jag är glad att ni alla samlats här nu. Så, alla som vill bo i det här huset måste följa de regler vi kommer läsa upp för er nu. Ta och lyssna noggrant på dem. Annars kan ni behöva lämna huset. Nej, Anna, läs dem. Första regeln. Vi kommer ha ett sysslo-schema. Och alla kommer hjälpas åt att städa huset. Det finns ingen städpersonal här. Andra regeln. Alla borde leva tillsammans. Ja, så inget bråkande. Om vi har något bråk, där är dörren. Ja, så alltså, inga slagsmål. Ja, vilka enkla regler. Jag visste alltid att bunnyna var så himla snälla. Får hon åka rullskridskor i huset? Fira inte än, de har inte läst alla reglerna. Ta och fortsätt, bunnies. Rullskridskor är coola. Jag älskar såna. Och så, den tredje regeln. Skäl inte någon smink. Det här är inte för mig. Jag målar mig inte alls. Nej, din ögonfrans är inte alls hopklubbar av mascara. Tjejer, det här gäller er. Så se till att komma ihåg den här regeln. Fjärde regeln. Killar måste lyfta på toalettlocket. Killar, bara försök ni att inte följa den regeln alltså. Så låt oss lyssna på reglerna och sen åker vi på en åktur. Jag ska lära dig, det är väldigt enkelt. Femte regeln. Kom ihåg den här och bryt den aldrig. Aldrig någonsin. Gå inte in i bunnynas rum. Jag har redan förstått den regeln, ni behöver inte säga det. Du klantade dig. Låt oss snabba på det här lite. Sjätte regeln. Alla sover på natten, inte bara springa omkring i huset nattetid. Sjunde regeln. Inga korvar eller hamburgare i kylskåpet. Alla måste äta hälsosamt här. Och den sista, åttonde regeln. Vi går alla här i skolan. Ingen kommer bara kunna sitta runt i huset och göra ingenting. Vi kommer börja leta efter en ny skola imorgon. Va? Men jag har ju redan gått ut gymnasiet. Vi är vuxna nu. Killar, ljug inte. Ni har ett år kvar att plugga. Hör du, Sean, du gör mig riktigt arg. Du gör mig arg också. Men ni är glada att ni alla har hört reglerna nu och att ni alla håller med dem. Så nu kan alla gå iväg och göra vad de än vill för någonting. Man, glöm inte reglerna. Vänner, vänta på mig. Ta naiv. Hon tror att bunnysarna kommer vara vänner med henne. Okej, nu går vi och kollar in området. Okej, jag ska gå och välja en hoj. Vi hänger på. Sacker du ensamhet i kylan? Jag vill inte vara tillsammans med dig igen. Du är för komplicerad. Jag sa det till henne också. Okej, tjej, inget bråk nu. Grodnas lag är nu slut med den. Om jag var blondis så hade jag inte varit så glad. Ja, spelar roll. Jag kommer ta hit kaoset hit. Och så, tjejer, det här är menyn för imorgon. Och nu tror jag vi behöver äta någon typ av mellanmål. Låt oss göra en omelett. Ja, med grönsaker. Tjejer, får jag äta omelett också? Ja, såklart. Förresten, jag ville fråga dig, varför kallas du Moody? Antagligen för att jag gråter rätt mycket. Men oroa dig inte, du kommer ju vara vänner med oss. Du kommer aldrig behöva gråta. Tjejer, kan jag få byta några ord mer bara? Shh. Ja. Vad vill du ha på din omelett? Med grönsaker, precis som bunnies. Ja, med grönsaker. Kan jag hjälpa dig? Ja, såklart. Jag är så glad att du är vänner med mig. För hela den här grejen är så himla elak. Det är okej. Nu kommer det vara nya regler. Och alla kommer behöva leva tillsammans. Och folk är elaka har ingen plats här. Hurra dig inte, Kitty. Det är väldigt enkelt. Ja, Blondie. Vi kan lösa det. Vi löser detta. Oj, Kitty. Du är som en ko på hal is med de där rullskridskorna. Lugna ner dig nu. Ja, han är bara svartsjuk på sitt ex. Lugna ner nu, killar. Vi kommer lösa det här. Jag är glad, Ice, att du kommer ihåg mitt nya namn. Ja, jag kommer få tillbaka pizza alltså. Nej, det tror jag inte, hon är redan Kitty. Så tjejer, jag har en plan. Vad för plan? Planen med Diana är inte längre någon plan. Nej, låt oss lyssna på Knåpa. Knåpa, berätta nu. Jo, men så vi ser ju alla hur Diana fortfarande älskar Kirill. Och jag tycker de borde vara tillsammans faktiskt. Knåpa, det är omöjligt. Det är det förflutna. Låt oss bara ringa Kirill och berätta om Dianas känslor. Ja, Diana kommer döda oss. Ni måste ju försöka, jag är säker på att de är hemma tillsammans. Stella, sluta följa efter mig.
Zack, om du inte lyssnar mig så kommer jag hitta en ny kille istället. Himla galet par det där. De är definitivt inte samman längre. Så vad tycker ni om planen? Ska vi överraska dig, Anna? Bara samma om igen. Krill var ju så den bästa killen. Som jag ångrar att jag skickade bort honom. Anna? Nu har tjejen inte tillbaka. Var har ni varit så länge egentligen? Och förresten, är omeletten nere i köket? Jo, så Diana, vi har någonting att berätta för dig. Vi håller på och förbereder en överraskning för dig. Jag älskar överraskningar, men bara om det är bra överraskningar. Diana, du kommer att bli glad. Allt för din skull, kompis. Jag kommer älska den här överraskningen. Allihopa, ser ni fram emot det? Bara, shh, skriv inte ner i kommentarerna vad det är för överraskning som väntar på Diana. Okej, tjejer, jag börjar se fram emot det här nu. Jag kan inte vänta på att se vad er överraskning är för något. Hörrni, glöm inte gilla videon. Prenumerera på kanalen, klicka på klockan och vänta in vårt nästa coola avsnitt. Tills alla igen snart så... Hejdå! Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. I wonder where